Får jag sitta ner? Men din jävla bög, ser ut som det finns platser här eller? Stick härifrån! Hej Oskar! Hej chefen! Tjena! Tja. Jaha, jag har hört rykten. Stämmer de? Förlåt chefen, men jag vet inte riktigt vad du pratar om. Riktigt. Nej, jo, jag har ju hört att du är bög. Nej, det stämmer inte. Nej. Nej, det var ju synd. Men jag förstår. Det är lugnt. Jag förstår. Vad menar du? Jo, det är ju så att jag är också bög. Faktiskt. Men Oskar, det är lugnt. Du kan prata med mig. Jag förstår dig. Oskar! Ja, men det är inte kul! Men jag förstår. Jag förstår. Vad menar du själv? Nej, det är ju så här att jag är ju också bög. Men Oskar. Jag antar.